Hej och välkomna till den svenska lanseringen av Windows Server 2016 och System Center 2016. Som vi gör tillsammans med våra partner Microsoft, HP Enterprise och Intel. Jag heter Johan Blom. Jag var på Trusec och kommer vara er värd under dagen. Men innan vi drar igång alla en fullspäckad dag med massa matnyttig information och demos givetvis. Ni vill ju se hur saker och ting funkar. Innan vi drar igång så är det en speciell dag idag. Eller hur? Ja, visst. Jag tar på mig finkläderna. Ja, det är bra. Det matchar. Ja. Snyggt. Det är en speciell dag. Det är en lansering. Svensk lansering. Det har blivit väldigt svensk lansering. Viktigt. Och det tänkte vi dra igång med att klippa band. Härligt, du har ju saxen. Vänta, lugna dig nu. Ja, jag vill. Jag vill få tag i grejerna. Och lite fyrverkerier vill vi ha. Lite så. Ni får stå för fyrverkeriet. Vi ordnar bandklippning. Titta, de har redan förstått. Ja, jag trodde de skulle ha det ikväll när det var klart. Bra. Då vi får gå hem. Bra. I era påsar så har ni en liten fyrverkeripjäs. Jag vet att ni är ivriga. Lugna er lite grann. Håll den bara i handen än så länge. Med mig på scen så har jag Sara Seldahl från Microsoft. Produktchef Cloud Platform. Stämmer och bra. Anders Wendt, affärsområdeschef. Också Microsoft då, givetvis. Vad bra. Då så. När ni sen bränner av den här lilla saken så är det bra om ni håller den liksom över huvudet lite grann. Så ni inte skjuter er när framförvarande i nacken. Och sikta inte på oss. Nej, sikta inte på oss. Ska vi köra då? Är ni redo? Ja, ni är redo. Härligt. Jag har ju en sån där också. Är kameramannen också? Ja, kameramannen. Ja, är ni redo? Och så när Anders klipper så får vi lite timing här. Efter tre. Ja, ska jag räkna ner? Okej. Ja. På ett då jag räknar ner. 3, 2, 1. Härligt! Jag tror jag såg några som sparas in. Det är bra. Men Micke Nyström gör en hjältedemo. De som inte har lyckats smälla sig in kan ju dra av en sån där. Ja, vad härligt. Vilket dunder och brak. Det är hög tid att dra igång sessionen, första sessionen som är en overview av Windows Server 2016 och System Center 2016 som ger er en bra basplatta att stå på under resten av dagen. Så nu ska jag kliva av. Får ni köra igång. Tack. Varsågoda. Tackar. Fantastiskt. Så, då har vi klippt bandet då. Då kan vi alltså välkomna Windows Server 2016 och System Center 2016 hit till Sverige. Jag heter ju då som sagt Anders Wendt. Jag är affärsområdeschef i Sverige på Microsoft och bredvid mig här står Sara Seldahl. Jag är produktchef för Windows Server och Azure i Sverige. Så vi ska bara prata lite grann, ge en kort introduktion till varför vi är här eller varför produkten är här och vad som driver den och ge en kort översikt. Det bildar lite fond till dagen då kring allt det roliga och spännande ni kommer att upptäcka under dagen då. Nu kan det låta lite konstigt, jag välkomnar ju Windows Server 2016, för det är som en gammal kompis till mig, en väldigt kär vän. Jag har varit med sedan 93 då första gången, sen hade jag separation. Vi träffades återigen 2003 och sen separerade jag igen och sen tillbaka 2012 när vi började med storage och riktig full fart med virtualiseringen. Det kanske finns några här som har varit med också under lång tid. Har vi några? Daytona, NT4 som har varit med sedan dess. Shit. Alla ni som inte räcker upp handen så kan ni hjälpa mig att ge dem här en applåd faktiskt. För det förtjänar lite respekt. Att jag har varit med så länge då. Har vi några helt nya här också då? Titta runt. Har vi några som är helt nya till Windows Server här? Titta! Stor applåd! Sitter den här. Fantastiskt. Det kommer in nya människor då. Jag hoppas att ni som jag, när den här dagen är över då, att ni också känner att det här är en fantastisk kamrat att ha med sig. Den är otroligt spännande. Den är nydanande. Jag tror det är första gången faktiskt på en Windows Server-lansering. Vi kommer faktiskt ha open source-verktyg i form av docker för att hålla på med Windows Server. Det är ju första gången faktiskt.
Så att det är verkligen en milstolpe igen för Windows Server. Men vad är det då som driver utvecklingen för oss? Vad är det som vi gör att vi kommer att fortsätta leverera? Både 2016 och framöver då? Ja, vi måste faktiskt prata om molnet då och digitaliseringen. För det är faktiskt så, även om det kan tyckas vara långsökt då. Men nu pratar inte jag om molnet som plats. Nu pratar jag om molnet som modell. Det är så här, det engelska begreppet är cloud computing och the cloud. Det är i Sverige vi mixar ihop de där två då. För det är nämligen så att molnet som idé eller molnet som idé har ju hjälpt då företag och organisationer att utveckla sin verksamhet med IT. Inte som IT-stöd. Och ibland till och med som så har de sagt att IT är våran drivkraft. Vi har banker som säger att vi är snarare teknikföretag än med en banklicens än att vi är en bank med IT-stöd. Då. Så att det är det. Själva målet som idé har hjälpt företag att växa. Och det de vill göra då är att känna kunder bättre. Det vill säga få in mer data för att kunna ge alla en personlig upplevelse. Och i samband med det ge alla medarbetare bättre verktyg för att kunna ta hand om kunderna. Kunna då trimma upp processerna. Och till slut även då kunna titta på sin affär för att utveckla nya produkter och tjänster. Då kan man fundera på, vad innebär det här då för Windows Server? Men kanske först, vad innebär framför allt det här för vi som har traditionellt jobbat med IT, Sara? Ja, rent spontant så tänker jag att det blir ännu mer komplext. Intressant. För de senaste, ja, sen Daytona då, har vi ju hållit på och virtualiserat mera. Det sättet som IT har gett mer värde till verksamheten har ju varit att pressa kostnaderna och leverera som en trogen arbetshästkapacitet. Och det måste vi ju fortsätta göra. Det ansvaret kommer inte att försvinna. Däremot så ser vi ju alla, jag tror ni säkert också håller med, att vi måste göra mer. Verksamheten förväntar sig innovation och tjänster. Och det är genom att addera det här extra laget av applikationer och tjänster som verkligen ger värde till verksamheten och stöttar innovationstakten som IT verkligen kommer visa sin rätta plats här framöver. Så det är ganska schizofrent egentligen. Innovation och trygghet, kapacitet. Mm. Så för att hjälpa er på den världen så använder vi molnet som idé när vi använder och utvecklar Windows Server 2016. Det är därför den ska vara mer flexibel, den ska vara mer responsiv, vi ska kunna jobba mer med verksamheten. Och trots allt det så kan det verka lite långsiktigt så inför vi ändå grejer. Vi förbättrar på storage, vi förbättrar på prestandan, vi inför docker och containerteknologi så att vi ska kunna utveckla appar snabbare. Alltihop det finns till för att vi ska kunna respondera och växa snabbare med verksamheten då. Och jag är glad när jag läser såna här saker i tidningar. Det här är rapporten, den är svensk data, den kommer från IDG. Som har frågat svenska IT-chefer vad som är de största utmaningarna. Och det är det första gången som jag i alla fall någonsin ser att det inte står säkerhet längst upp. Det har smugit sig in ett nytt ord faktiskt där. Det borde kanske stå säkerhet längst upp fortfarande, men det har smugit sig in ett nytt ord där på toppen där uppe som inte har funnits med. Det är ganska så stor utsträckning tidigare överhuvudtaget. Så att det är ju det här det handlar om, det är det vi pratar om. Det finns ett mönster om det här. Titta på alla de övre hälften på den här bilden så handlar det om att det är nya krav på IT. Man måste driva mer innovation. Och det här har ju det pratats om väldigt länge. Nu har det landat hos våra IT-chefer och några är säkert här idag. Och jag är glad för detta. För nu har ni möjlighet att ta ställning om ni ska vara med på den här resan. Ja eller nej. Nu har ni möjligheten, och alla som är del av detta, att säga ja eller nej. Jag repeterar. För att det är så pass viktigt så att man inte blir rundad helt enkelt framöver. Vilket vi också har diskuterat väldigt, väldigt länge. Nu är den här digitaliseringen. Det är dags att skaffa sig en ny bottenplatta för att kunna köra sin IT-verksamhet tillsammans med affären. Och den heter Windows Server 2016. Nu en liten notis om det här med hybrid då. För det är ändå dagens verklighet. För hur man än tänker, jag träffar företag. Vi vill flytta på allting, vi är avknoppade, vi vill göra bli av med allt. Våran hårdvara, vi vill inte hålla på med det längre. Och det finns de som är tvärtom då. Men det finns alltid någon applikation där som faktiskt inte ska flyttas. Den lämpar sig inte att flyttas, den går inte att flyttas. Det finns massa saker som gör att vi vill köra saker och ting i vår egen serverhall. Och det finns många andra skäl när man vill köra saker och ting någon annanstans då. Så hybrid är för många presenterat som en lösning. För mig är det en konsekvens av att man vill använda de bästa grejerna till bäst saker i bäst tid på rätt plats helt enkelt. Då. Så det är en konsekvens, det är ingen lösning. Och det är någonting som vi kommer att leva med. Så att vi kommer att fortsätta utveckla Windows Server, det vill jag säga här och nu. Och den har en fantastisk framtid så ni ska vara trygga i den investeringen ni gör i kunskap här idag. Och det som era företag investerar i form av pengar, i form av licensavgifter framöver.
Sådär. Mm. Sara, vad är det då vi levererar? Vad är det vi släpper här idag? Vad är det vi har investerat som vi släpper just här och nu? Ja, bra fråga, Anders. Det som är hela poängen med Windows Server 2016 och System Center 2016 är att det möjliggör för er att ha ena foten kvar i historien men ändå ta steget in i framtiden och börja bygga och börja vara relevanta för att stötta företagets innovation och väg framåt. Så de kommande 12 minuterna tänkte att vi ska dyka in i fyra områden där Windows Server och System Center och Operations Management Suite faktiskt hjälper er schizofrena verklighet som faktiskt gäller idag. De fyra områdena jag tänkte gå igenom kommer ni också se under dagen. Vi kommer prata säkerhet, vi kommer prata mycket software defined med Micke. Vi kommer prata om DevOps och framtidens utvecklingsplattform och varför det är viktigt. Och vi kommer också att beröra varför management nu för tiden är överallt. Så vi börjar med att dyka in lite grann i säkerheten. Vet ni hur lång tid i genomsnittet tar innan man upptäcker ett intrång? Du får inte svara där nere. 243 dagar. Hör det här. Ja, det stämmer. Och vet ni vad ett genomsnittligt intrång kostar för ett stort företag? Nej, det vill ni inte veta. 40 miljoner svenska kronor. Dessutom så påverkar säkerhetsintrång varumärke, förtroende, allt. Det är själva grunden om man inte känner sig trygg. Så säkerheten är viktigare än någonsin. Och Windows Server är verkligen den plattform som satsar på säkerhet. Allt ifrån hårdvarulagret till hur vi skyddar VM:ar från verkligheten, hur vi jobbar med access och identitet. Så det är super viktigt. Och ni ser också senare att vi kommer faktiskt att framöver definiera inte bara storage, networking, compute, men säkerhet som den fjärde pelaren i det här. Så viktigt är det. Så skärp öronen när Hussein pratar om säkerhetsdelarna. De senaste åren har vi kört ett litet datacenter som heter Azure. Och det är i princip ett software-defined data center on steroids. Vi har lärt oss fantastiskt mycket under de här åren. Och mycket av det som vi nu lanserar i och med Windows Server 2016 är faktiskt inspirerat av Azure. För att ni ska kunna uppfylla er roll med att leverera kapacitet effektivt till era användare och dessutom stötta innovationen så krävs det att ni har effektiva datacenter, inte sant? Och det är egentligen det som vi levererar i med Software Defined Infrastructure, att ni ska kunna maximera den kapacitet ni får ut. Jag ska inte dyka in i allt vad vi har kommit fram till i med Software Defined, men ni ser inspiration från Azure dyka ner i alla våra plan. Säkerhet inte minst, i och med att det är det absolut viktigaste om vi ska kunna köra en gigantisk molnplattform. Mycket av tänket har kommit från Azure där. Storage, absolut en hybrid, ett hybridtänk och mycket inspiration. Vad det gäller nätverk så har vi tagit flera delar, som nätverkskontrollanten till exempel, är direkt från Azure och lastbalanseraren också. Så ni ser att det finns fördelar att ha den. Vi också har en schizofren värld med stora Azure och Windows Server 2016, att de får nytta av varandra. På tal om digitalisering. Vet ni hur många av Fortune 500-bolagen som fanns 1955 som är borta idag? Av våra största bolag så har 88% försvunnit. De har blivit någon slags digitala dronter under vägen och inte hunnit med att vara relevanta nog.
Och det här är den utmaning som Anders pratade om, som alla ni och vi står inför, att hänga med. Att hinna leverera innovation och vara relevanta, för annars kommer någon annan äta vår frukost. Och vårt jobb inom IT är faktiskt framöver att stötta det här. Det går från att vara att IT är ett kostnadsställe till en innovationspost. Och någonting som är extremt, extremt strategiskt viktigt. Jag vill bara kort beröra två av de saker som vi släpper i med Windows Server som stöttar den här processen. Och som gör Windows Server till framtidens utvecklingsplattform. Hur många här känner till NanoServer? Har lekt med den själva? Jag hade trott det skulle vara fler. NanoServern kommer vi också dyka in i under dagen. Men jag älskar namnet, för det beskriver precis vad produkten är för någonting. NanoServer, sjukt liten server. En gång skull så lyckades vi med namnsättningen där. Men anledningen till att NanoServern är så intressant är för att den matchar så väl det krav som finns idag på kapacitet, på att kunna stötta en miljö där man har många, många appar. Och NanoServern, som jag sa, det är en liten, liten server. Och vad det gör är att du faktiskt har betydligt mindre angreppsyta. Det är ju som ni vet svårare att skjuta en 5-krona än en älg. På samma sätt är NanoServern betydligt mer resistent. Och den är verkligen byggd för skalbara appar och att slippa ha ett GUI. Den är så liten som vi bara kan göra den för att ni ska kunna få ut så mycket kraft ur den som möjligt. Men mer om det senare. Men ta med namnet NanoServer. Alla pratar om container. När vi började prata om container, när jag började prata om container, så var det aldrig någon som kunde definiera vad det är för någonting. Kan ni? Ja, du kan. Perfekt. Så jag började alltid med att beskriva en container som faktiskt en fraktcontainer. Som ni ser här. Och det är egentligen så en container fungerar. Den bryggar avståndet mellan utveckling och driftsättning. Du tar en container, lastar in dina pianon, stolar, USB-minnen, whatever. Sätter det på ditt fartyg. Skeppar över Atlanten och plockar ut dina pianon, USB-minnen och stolar. På samma sätt så fungerar container i princip inom vår värld. Och det är helt enkelt ett av de verktyg som vi har för att kunna brygga just hur vi snabbare ska kunna jobba agilt med DevOps. Mer om det senare också. Vi pratar om innovation, vi pratar om hybrid, containrar, nanoservrar. Helt enkelt är världen lite annorlunda än den var på Daytona-tiden eller 2003 till och med. Ja, vi måste glömma den tiden. Ja, det är nytt nu. Det är nytt nu. Ja, nya år. Ja. Vi klipper band. Men management är faktiskt överallt. Många av er sitter redan i hybrida miljöer. De flesta ser att det är dit vi är på väg. Och då krävs det också att hur vi tar hand om miljön på ett effektivt sätt är flexibel och agil. Det vill säga management överallt. Och det är ju då det vi åstadkommer med System Center och Operations Management Suite. Tänkte jag skulle beröra det här i alla fall, för det är relevant för er. I och med att vi ser att världen förändras, att de flesta av våra kunder är hybrida idag, så ändrar vi även i och med lanseringen av Windows Server och System Center vår licensmodell. Och det gör vi för att den ska matcha med molnet. Så vi kommer ha en och samma valuta i Azure och on-prem. Och det här är helt enkelt för att göra det enklare för er att flytta saker, laster mellan molnet och on-prem. Och vad vi gör är helt enkelt att skifta från en processor till en core-modell. Men vi gör faktiskt en annan sak också. Som jag sa innan så handlar verkligheten idag om att leverera innovation och kapacitet.
datacenterkapacitet. Och vi lägger därför in ännu mer av funktionaliteten i datacenterversionen framöver. Så det är bra för er att ta med er att många av de produkter eller de tjänster som Mikko och company kommer prata om faktiskt är datacenterfunktionalitet. Så till exempel Storage Pages Direct och nätverksstacken och Shield VMs och Host Guardian Service, alla de finns i datacenterversionen. Och vi gör det här helt enkelt för vi ser att det viktigaste är att kunna stötta och ha ett så effektivt datacenter som möjligt. Ni behöver inte fota, det finns massvis med information på nätet, jag lovar. Så. Jag tänkte att jag skulle bara avrunda med några korta ord. Ni har en fantastiskt spännande och informativ dag framför er. Och jag hoppas att ni får mycket nytta av den. Ni kommer få prata om säkerhet. Ni kommer få se hur software defined verkligen ser ut i verkligheten. Ni kommer få känna på DevOps. Hur Windows Server 2016 faktiskt är framtidens utvecklingsplattform. Och vi kommer absolut se att management nu för tiden är överallt. I alla hörn. I molnet och on-prem. Och med de orden så hoppas vi att ni, precis som vi ser att Windows Server och System Center verkligen bryggar både historien och ger all kraft för den innovation som vi ska spruta ur oss tillsammans de kommande åren. Ja, bra helt här. Enkelt. Släpp banden. Släpp banden. Åk in i framtiden. Ja, kör så dyker. Tack. Tusen tack, Sara och Anders. Tusen tack. Spännande. I och med det så välkomnar jag upp Micke Nyström och Johan Arvidmark. Kom igen nu. De menar, jag ska komma injoggande lite. Nej. Tack. Ja, det är bra. Så kör de igång med resterande av sessionen. Gör de. Ja, det gör de. Den sladden är din farbror. Du kan kalla mig Daytona. Nu ser jag. Ja, precis. Nu ska vi. Och inte välta din cola så blir det skitbra. Vi undviker det. Det är så dåligt. Ja, det blir så jobbigt. Allt blir så jobbigt då. Jag ska vända den rätt också. Ja, den ska sitta på rätt håll. Helt riktigt. Jag är så gammalt så jag ser ingenting längre. Ja, men det är vackert. Fantastiskt. God morgon och hjärtligt välkomna. Jag heter alltså Mikael Nyström och jobbar på Trusök. Det här är Johan Arvidmark. Han jobbar också på Trusök. Jobbar och jobbar. Vi är anställda där i alla fall. Jobbar är liksom en helt annan grej. Är det någon som jobbar? Hur många är det som är anställda men ändå inte jobbar? Ja, precis. För så är det ju. Det är ganska mycket leka och ha roligt. Anders och Sara pratade om massor med saker. Jag faktiskt lyssnade riktigt rejält. Och det var väldigt mycket underfundiga saker. Och en del av de där underfundiga sakerna kommer Johan och jag att prata om. Vi var på Ignite i förra veckan. Jag var där och jobbade. Eller ja, vi var där i alla fall. Och tittade på lite sessioner och pratade lite med folk. Och ja, nej, det känns bra. Och det som bland annat pratades om var någonting som hette Kepler 47. Hur många känner till det? Det är ett projekt som Microsoft har, heter Kepler 47. Kepler är ett teleskop vars syfte är att fota saker i rymden jättelångt. Och en av de sakerna man fotar är två stycken solar, kallas för The Twin Suns. Och vad fanken har det med det här att göra? Jo, Kepler 47 heter lösningen där man bygger en Storage Spaces Direct-lösning på endast två noder. Så liten att man kan ta den i en väska på planet. De byggde helt enkelt två stycken micro-ATX-maskiner med två SSD-diskar och fyra mekaniska diskar
utan nätverkskort. Istället så kör man USB-C på 2x10 gigabit korskopplat och plockar ut datat på vanliga gigabit-nätverkskort i andra ändan. Och det där, det är ungefär så här stort. Och de har alltså byggt en högtillgänglig, fullt redundant lösning som är något större än nuckarna tyvärr, men det är fortfarande så där portabelt. Och varför gjorde man det här? Jo, därför att det är just en av de här scenarierna som blir så intressanta. Det blir nu möjligt att bygga en extremt liten högtillgänglig lösning där hårdvaran i sig kostar mindre än vad licenserna gör. Faktum är att de tittade på priset för hela den här lösningen och så sa man så här, ja, men den här lösningen inklusive all hårdvara kostar $2,190 och er biljett in på Ignite kostar $2,200. Det vill säga ni får helt enkelt ett datacenter för en lägre kostnad än inträdesbiljetten på Ignite. Och när man är som jag och Johan är så är det så här, ja, det där det måste man ju prova. Och så då gör man det. Så vad ni ser framför er är två stycken hostar. De heter SRV Host 777 och 444. Det är två stycken HP Micro Proliant Gen 8-servrar med hela 16 GB i RAM-minne på vardera nod. Och en fantastisk G2020T-processor som, ja, den levererar massa hertz. Ett par stycken åt gången. Och de där två är klustrade. Och i dem så sitter sen helt enkelt de lokala diskarna. Och i det här fallet så sitter det faktiskt bara tre stycken lokala diskar i de här maskinerna. Eller fyra sitter det totalt sett. Och plockar vi upp diskarna där, ni ser tre. Nej, men det är nog bara, jo, men det är fyra. En av dem är klassad som journaldisk. Eller OS-disk. Så en av diskarna är en SSD-disk, det är en Intel-disk. Hej och hoppsa. Och det andra är två stycken, jag tror att det är Samsung-diskar som jag hittade någonstans. Så. På en hel terabyte är de på. Och sen så har vi en botbar disk. Så att jag använder fyra diskar i systemet. Och så kör jag en SSD som journaldisk och så har jag två stycken mekaniska diskar. Och den andra ser exakt likadan ut. Ja, så. Och på den så kör jag sen en virtuell maskin. Och då blir det ju så här, men det där är ju riktiga Kalle Anka-servrar. I perspektivet, passar de i ett datacenter? Nej, du kan ju inte köra hundratals VM. Men det jag var nyfiken på det är att om jag bygger det på det här sättet, kommer det då att bli långsammare? Eller kommer det att bli snabbare? Om jag hade kört dem som två stycken vanliga virtuella maskiner. Eller så bara installerat Windows Server 2016 och lagt på en VM. Och faktum är att de är något snabbare. What? Jo, de är lite snabbare. Plus att jag kan nu flytta min virtuella maskin från den ena noden till den andra noden. Jag kan patcha den ena noden. Jag kan starta om den ena noden. Den är bara feltolerant till en nod. Okej? Okay? För det är två nodskluster, så det är svårt att sumpa mer än en nod. Det blir jättetyst när man sumpar bägge två, märkte jag. Använd inte automatisk patchning med WSUS. Då kan de starta om samtidigt, har jag märkt. Men krångligare än så är det faktiskt inte. Och frågan är, kan man verkligen använda det här på riktigt? Ja, det kan man göra. Och jag ser framför mig kontor, branch office, viktigt att ha en högtillgänglig lösning där borta. Vi har industri som behöver ha någonting som står där borta som är högtillgängligt. Det här är relativt vanligt i SMB-branschen när folk brukar säga vi skulle behöva ha en högtillgänglig lösning. Och idag så går det naturligtvis att bygga en sån, men shared storage, det passar liksom inte in i den där lilla lösningen. Hur många har sysslat med shared storage här inne? Vanliga SAS shared storage. Någon som har gjort det? Du har någon som har gjort det. Felfritt, inga problem, bara koppla in sladdarna, allting funkar på en gång. Precis. Eller hur? Det är ungefär som att gå till banken och säga jag vill ha en miljon pengar, absolut skriv på här.
Eller inte. Så faktum är att det är enklare. Och tittar man dessutom på konfigurationen så har jag dessutom bara ett enda nätverk. I det här fallet så använder jag en 10 gigabits nätverkskort. För den sitter nämligen i en 10 gig switch. I Kepler 47-fallet, ja, då använder man USB-C-kablar och korskopplar. Jag hade en 10 gig switch med 8 portar i. En som man har hemma. Ja, som man har hemma. Hur många har ett rackskåp hemma? Det är för få. Det är klart man har ett rackskåp. Så faktum är att den här körs till och med på DHCP. För en av de nya funktionerna i Server 2016 är nämligen att den klarar av SMB multichannel ifall jag hade använt det som storage över nätverket utan att ha multipla nätverk. Vi behöver liksom inte ha den här konfigurationen som vi hade eller vi var tvungna att ha i 2012 R2 med flera nätverk, med flera nätverkskort. I 2012 R2 hade vi software defined, kind of. Very close, almost. Not entirely true, but almost. Det har vi nu i 2016. Så även om inte det är raketprestanda på de här maskinerna så går det naturligtvis att flytta den här till höger och vänster. Move. Live migration. Select node. Jag fick bara upp en att välja på där. Ja, vad lustigt. Så då flyttas den över dit. Och så vidare och så vidare. Det här kan man sedan mäta lite programprestanda på, men jag tänkte jag ska bara ta och rensa bort det där skräpet bara för att ni ska få på ett ungefär vad den levererar. Så blir man så här. Nej, men CPU 3,58 är inte så farligt. Jag har lite space kvar, va? Och jag vet inte nu, det är inte så att systemet går tungt direkt. Den här har vi lite kapacitet faktiskt. Det beror på att den virtuella maskinen gör absolut ingenting alls. Så, Storage Spaces Direct går faktiskt att bygga på just tvånodskluster från och med Server 2016 RTM. Det går inte att göra på tidigare versioner. Så det är en sak. Johan, har du någonting? Ja, har ju det. Jaha, okay. Har ju förberett lite. Ja, har du preppat? Då växlar vi här. Ja. Ja, det är ju magiskt. Först och främst det som har fallit mig närmast hjärtat varit Hyper-V-delarna i Server 2016. Jag springer runt med en laptop som min stackars chef Lastfolk fick köpa åt mig. Med ynka 64 gigram och ynka 6 terabyte SSD-diskar som man har i en laptop. Jag överdrev. Det är 5,5. Men i alla fall. Det är inte så synd om lastfolk egentligen. Jo, lite synd är det. Okej, lite synd är det. Pytt. Men i alla fall. Jag ska visa någonting som ni absolut aldrig ska någonsin göra. Ever. Aldrig. Jag ska starta upp en VM på ett installationsmedia. Det här får icke förekomma. Men jag har en poäng med det demot. Du ska alltså göra någonting som man inte får göra? Ja. Oh. Jag ska bara hitta min katalog där jag har laddat ner IVAL-versionen. Det är alltså inte den version ni kommer sätta i drift i era labbmiljö. Utan utvärderingsversionen som släpptes i förra veckan. Det kommer ny om en halv vecka lite drygt. Mm. Som ni kan ladda ner från MSDN och från Volumelessain-sajten och alla de här ställena. Men vill man börja labba och leka så funkar det alldeles utmärkt att börja köpa den just nu. Nej. Inte Pirate Bay, nej. Det är helt riktigt. Det finns, vi träffar alltid människor som säger så här, ja, men om den riktiga versionen inte har kommit, om inte licenserna, då är det ingen idé att börja. Jag har en jättebra kommentar där. Den heter Pytsan. Därför att ni behöver börja redan nu om ni ska ha en chans att börja implementera efter nyår. Då måste ni börja idag, för det handlar om att verifiera och värdera, utvärdera och testa hårdvara, drivrutiner, nätverkskort. Och även om ni har kört TP5 så kan jag och Marcus Lassfolk och hela vårt team intyga att bara för att det funkar i TP5 så betyder det inte att det fungerar i RTM-versionen. Det har hänt ganska mycket mellan. Vi kan ganska mycket garantera att det inte alltid är på det sättet. Men om vi gör så här, att jag bara snurrar vidare. Jag ska komma till en dialogruta som jag tycker är intressant. Vilken dag som helst. Vi kan ju se på den här under tiden. Varför är det en snabb dator? Jo då, men jag kör lite grejer på den. Ja,
Den där kör vi upp i full skärm. Det här blir kalas. Så loggar vi in. Det går alldeles utmärkt att rulla över 2016 med befintliga versioner av MDT. Det kommer en ny MDT-version i slutet Q4 som också ger stöd för in-place upgrade-scenario för server. Men just nu så funkar det alldeles utmärkt att rulla med ren liksom bare metal-installation. Men jag ser att det ligger 4 stycken editions när man har importerat media. Datacenter, datacenter core, standard och standard core. Men tittar man när man kör installationen så ser man att de ser lite grann annorlunda ut. Så ser de ut. Ni väljer alltså om ni ska köra de här standard som då blir core eller om ni ska köra det med desktop experience. Så vi har alltså 3 versioner av servern som vi snurrar på idag. Vi har nanoservern som inte syns men som finns. Och så har ni de här standard och datacenter där då väljer hur mycket GUI man vill ha på de här helt enkelt när man kör. Och då kan vi kanske redan nu definiera vad skillnaden är. När ska man köra GUI-versionen av 2016 till exempel? Alltså det är rätt praktiskt när man har demolaptop här sitter lampa och leker. Absolut. Men ska man sätta det i drift i produktion så Precis. Och det finns ju också den här licens, eller rättare sagt, vi pratar ju om LTSB och Current Branch och de här sakerna. Ja, så ni har ju säkert hört oss prata om Windows 10 och säga att ni ska absolut inte köra LTSB-versionen om ni inte typ kör något kärnkraftverk hemma och liknande. Serverversionerna och även System Center 2016 är ju LTSB-versioner i princip. Ja, utom Nano som då är just Current Branch. Vilket betyder att om man lyssnar på Microsoft så betyder det att om man kör någonting riktigt gammalt som till exempel Active Directory, SQL Server, webbserver eller den typen av lite äldre system, då använder man Long Term Servicing Branch, det vill säga Core eller GUI-versioner. Om man däremot utvecklar applikationer och ska bygga på containers, om man vill bygga storage spaces, om man vill kunna hänga med i den utvecklingen som Microsoft genomför, ja då ska man välja det som ligger i Current Branch. Och där finns bara nanoserver. Ja, en produkt till. Som tidigare var med i System Center-gänget. Mm-hmm. Är det någon som kör Config Manager här inne? Ligger den med i System Center 2016-nedladdningen som ni kan ladda ner? Nej, det gör den inte. De fortsätter köra på Current Branch. Så det finns just nu i dagsläget ingen 2016 som ni kan börja labba och leka med på Config Manager, utan man håller på den man har. Och det innebär att man lite kontinuerligt då och då faktiskt uppdaterar den versionen. Och nu är inte vi på något sätt raljerande när man säger att man kör gamla saker som till exempel Legacy Active Directory. Så är det. Alla kommer inte att byta till någonting nytt imorgon. Hur många är det som har leasingbil? Är det någon som har det? Firmabil? Så. Räknas privat. Ja, precis. Ja. Och låt oss säga att du har 2,5 år kvar på kontraktet. Åker du och lämnar tillbaka den då bara för att det fanns en ny bil? Nej, alltså man kör den så länge man har. Är det någon som har ett affärssystem som är mer än 15 år gammalt? Någon 50? Så är det. Jag träffar kunder som säger så här, ja men vi vet att det går att bygga den här helt annorlunda. Det kommer att kosta oss 12 miljarder att bygga om den. Ja, och vad får vi då? Samma sak fast det är nytt. Okej, nej, då gör vi inte det. Nej, det hade inte jag heller gjort om det nu inte hade blivit någon skillnad. Så det är inte fel, men tänk er att GUI och Core är till för den äldre generationens applikationer, medan Nano är till för den nya generationens applikationer. Det är alltså ingen idé att ställa frågan som jag redan har fått. Kan man installera SQL Server eller SharePoint på Nano? Nej, det kan man inte. För det är nämligen legacy-applikation. Om ni öppnar mediet och kikar, om ni bara mountar ISO rätt upp och ner där den ligger. Jag har lite ISO-filer här liggande. Då ligger nanoservern som en egen mapp. Och här ligger också PowerShell-skripten för byggande. Vi kommer komma tillbaka till det här lite senare idag. Men här finns allting ni behöver för att sätta upp den här. Och självklart kan man även använda lite utrullningsmiljö för det också. Men Microsoft har inte byggt någonting färdigt där. Utan då får man använda antingen MDT eller egna PowerShell-skript för liksom att sätta upp plattformen. Men ni ser, den är inte så stor. Imagen. 170 gig, 64 meg. Den enda plattformen idag som supporterar att deploya nanoserver
fullt support för Microsoft är antingen Azure eller System Center Virtual Machine Manager 2016. Det är de enda två plattformarna som kan hantera och rulla ut nanoservers fullt supporterat. Om man inte vill använda dem, då hackar man lite. Då hackar man lite igen och botar i Windows PE eller så. Så går det jättebra. Ja. En annan sak är att jag har en Windows 10 VM här. En Anniversary Edition 16.07. Och om jag öppnar upp kontrollpanelen, som inte heter kontrollpanel längre, utan Settings med kända kortkommandot Windows Ingvar. I. Då kan man söka på BitLocker här. Och det här är ju en VM. Och här hanterar jag då självklart mitt TPM-chip i min VM, som man gör. Virtualisering, det kräver inte längre att ni har liksom fullt hårdvarustöd i maskinen för det. Det har de lyckats skruna ut. Man kan till och med få till det här på Generation 1 VMs numera. Inte bara att få fixa dem till. Men det innebär att ni kan testa BitLocker och sådana saker i virtuella maskiner när ni labbar och leker. Och då är det så att det här är ju tänkt för något helt annat som vi kommer att prata om i eftermiddag, nämligen Shielded VM. Yes. Men bieffekten av att kunna köra virtuella TPM-chip är att man faktiskt kan lära sig BitLocker på rätt sätt. Och det här kan man ju slå på i PowerShell absolut, men man kan ju också bängla på det liksom i vanliga inställningar för de här miljöerna också. Mm. Går alldeles utmärkt. Sen så har vi någonting som jag blev väldigt lycklig över när det kom i Windows 10. Och det är nästlade VM. Så här har jag en virtuell maskin där jag har slagit på en processorfunktion som gör det möjligt att installera andra HPV-server inuti den här virtuella maskinen. Som jag öppnar upp den här kompisen. Och loggar in. Så i den här virtuella maskinen så startar jag upp en ny Hyper-V Manager. Och där ser ni att där har jag en annan virtuell maskin som jag kan starta upp och labba och leka med. Och det här innebär att när vi sätter upp de här plattformarna har ni bara en schysst burk med lite snabba diskar. Ni kan bygga vilka miljöer ni vill. Ni kan testa kluster och leka och dona och fippla på en och samma PC och lära er teknikerna. Det som jag kan tycka är lite roligt är när man träffar kunder som har namnstandards. Och alla har någon. Och framförallt den här då, att virtuella maskiner heter V och fysiska heter P eller någonting sånt där. Det ska finnas någon bokstav i det. Okay. Så det heter ju alla hostar, de är alltid fysiska. Så då vet, om man inte nu kör den virtuellt då. Det är jättejobbigt det här. Framförallt när man går in i System Center Virtual Machine Manager så ser man att jag kan managera den här VM:en fast den är också med i Fabric för det är ju också en host. Vänta nu lite grann här. Hur var det här? Några kännbara prestandaförluster? Ja, faktiskt. Inte så mycket när de väl är igång men ni märker när ni installerar upp dem. Vi snackar om att bängla på en server 2016 på den här fysiska hårdvaran, det tog mig nästan 3 minuter att rulla på den imagen. Och det känns ju lite hårt. Ja. Och det tog 3 minuter och 30 sekunder att göra den inuti den virtuella maskinen som en annan virtuell maskin. Så visst, det är 30 sekunders diffta på installationen. Och som vanligt, slå inte på dynamiskt minne när ni kör installationerna, utan ha det statiskt, då blir det roligt. Så bänglar ni på dynamiskt minne efteråt. Du, vet du nu. Det här med hårddiskar är ganska intressant. Jag kan få visa en kul grej. Du vill ha skärmen? Ja, jag vill skärmen. Ettan till farbror. Så. För vet du nu, så här är det ju. Att man kan ju skapa till exempel en hårddisk. I det här fallet så, och vi ska ta och inte... Zooma in lite. Ja, så. Så där. Jag använder kommandot New VHD. Och så tänkte jag skapar en 20 gigs-fil då. Fixed. Jättesnabb SSD. Skulle det kunna vara. Men det är det inte. För det där är nämligen också en SSD. Eller rättare sagt, det är faktiskt samma disk. Det är bara att den ena delen är formaterad och partitionerad som REFS. Och den andra är formaterad och partitionerad som NTFS. Men det är SSD-diskar. Det är faktiskt en av de snabbaste SSD-diskarna som finns. Vi fick låna av Farber HP här jättenajsa sådana hårddiskar som var så här. De här är superduper hemligt jättefortiga. Ja. Och så är det.
Så därför så blir det så i 2016 att från och med 2012 så börjar man prata om REFS Resilient File System. Och egentligen går det ännu längre tillbaks faktiskt till den tiden som Anders och jag började hålla på med Windows. Det är ju gamla det här WinFX historia. Det här är ju ett filsystem som är 100 år gammalt, fast och IDG skrev om det. Ja, det kommer i nästa vecka. Ja, det gjorde det inte. Det tog 10 år till, men det kom förr eller senare. Och går man ju och tittar på just det här REFS så finns det lite grann som man kan läsa om det här, precis som man kan göra med allting annat. Och vi ska inte läsa här högt. Men dels så dök det upp i Server 2012. Det går att göra jättestort. Men det löser ett hel del saker som NTFS liksom inte grejade. Integrationskontroll, den har data scrubbing, den har stöd och förstår RAID-diskar, kan flytta data, har inte FAT liggande på samma ställe, har de liggande på olika ställen, garanterar och så vidare. Det är i princip en databas. Det är vuxet liksom. I 2012 rekommenderade Microsoft inte att man skulle använda det här ursäkta till allting. Det fanns skäl till det. Det fanns en del saker som inte fungerade, som man inte kunde nyttja. Det fanns inte så mycket verktyg på den tiden. Och folk också lite sådär, man ville helt enkelt introducera det mjukt. Och säga, om du ska ha sjukt stora datavolymer, kör REFS. I Server 2016 så är det rekommenderat att lägga all virtuell last på REFS-partitioner. Därför att det går fortare. Och man slipper fragmentering och man slipper checkdiskkörningar därför att filsystemet i sig själv hanterar det här redan från början. Vilket blir lite sådär, vad finns det för verktyg och så? Nej, alltså det finns inga. Ja, då är det läskigt för då kan man inte laga den. Det var väl det som var kanske. Det var just det man inte behövde göra heller, så att, men det är fine. Vi har varit med om en kund som har fått dataproblem på en REFS-disk. Resulterade i ett Microsoft support-samtal. Och vad vi vet så löstes problemet omedelbart efter. Och det berodde inte på REFS i sig själv, utan det berodde naturligtvis på att det var iSCSI kopplat och hej och hoppsan. Ja, det var en liten kort notis om det. Ja, en liten sak ni kan tänka på, ja, när ni börjar labba och leka med det här. Det är att om ni kikar ut till högerkanten här så står det ju då versionsnummer på mina VMs. Ja, det gör det. Det gör det. En del är 8, en del är 5 och sen finns det självklart lite versioner mitt emellan. Det finns 7 och 6.2 och lite sådär. Vilken av de här är det som enbart stöds av 2012 R2? Det är den som heter version 5, ja. Så det innebär att ni labbar och leker här nu på en server 2016 och sen vill kunna flytta den VM:en till en 2012 R2. Så det är rätt smart att välja den versionen när ni skapar VM:en. Och det är inte någon kryssruta i GUI direkt. Utan det är PowerShell. Ny VM och så versionsväxlen bara, så skriver ni 5.0 så blir det 5.0. Och då kan ni flytta, labba och leka mellan. Kör ni bara Server 2016, inga konstigheter, gå upp på de nya, få alla funktioner som finns tillgängliga. Men då kan man också välja att uppgradera befintliga och det gör man när de är nedstängda. Och har man massa saved state, då tycker den att det ska du göra en discard på. Så var vänlig att stänga ner dem först ordentligt innan ni uppgraderar konfigurationen så blir de lyckliga. Vi kan väl ta det där med PowerShell. Jag vet att jag har tjatat och alla som håller på i branschen har tjatat. Vad är Rickard någonstans? Där är Rickard. Man ska använda PowerShell, eller hur? Absolut. Ja, så är det. Vad folk inte tycks förstå, och det är lite tråkigt, är att det grafiska gränssnittet kommer förr eller senare att ersättas. Och då pratar om det gamla, det vill säga det som är MMC-baserat. Hur många är det som vet ungefär vad MMC är för något egentligen? Förutom väldigt gammalt. Kommer ni ihåg NT4 och att man kunde lägga till någonting som heter option pack och sånt och fick en webbserver, någon som kommer ihåg det? Och så valde man att inte lägga till webbservern, så fick man nästa gång man loggade in, är du riktigt säker på att du inte ska ha webbservern? Ja, nej, men alltså nej.
Jag lägger en genväg i alla fall på skrivbordet. Okay. Kan man ta bort den när den kommer tillbaka? Nej, det gick att ta bort den förr senare. Får jag låna din skärm i 2 sekunder så ska jag bara ta... Och, det här går fort. Men MMC finns ju fortfarande kvar. MMC.exe. Och det är liksom inget fel på den överhuvudtaget. Jo, det är det. Men... Men det här är ju liksom det gamla managementgränssnittet. Och för er som inte vet vad det är för någonting så kommer ni att se vad det är för någonting. Det är en jättegammal webbläsare som heter Internet Explorer 3. Kommer ni ihåg när det var sån här snack om att och Microsoft har skickat med webbläsaren, den måste gå av och installera, så var det rättegångar och grejer. Och den stackars advokaten från Microsoft försökte förklara då 7000 gånger att det går faktiskt inte att ta bort den. Jo då, bara det på riktigt så går det inte. Jo då, man kan ta bort ikonen. Okej. Det går ju inte, därför att alla managementverktyg på den tiden var ju gjorda som ActiveX controllers. Här är alltihopa. Och det här vill man bli av med. Därför att det går inte att automatisera, det går inte att skala ut. Utan det är byggt bara för att kunna klicka. Så därför så ligger alltihopa i PowerShell, VMI och Windows Management Framework 5.0. Vilket också innehåller Desired State Configuration, något som Rickard är duktig på. Dessutom kan förbaskat bra, förutom att vara duktig så kan han det också. Det är ungefär samma sak. Men det betyder att det är bara liksom att hacka i sig det här. Använd PowerShell för att administrera saker. Det är liksom ingen större idé att sitta och säga ja, men i verktyget, i det grafiska verktyget så finns inte den kryssrutan. Nej. Kan man lägga till den? Ja. Och kommer den i nästa version? Nej. Använd PowerShell. Ja, jag kan inte det. Nej, då får man ta och lära sig det. Så, det var en liten... Så. Hade du något mer? Inte där. Nej. Inte där. En annan sak som Sara var inne på, det var att hantera saker överallt. Management överallt. Hur man kan idag administrera era servrar on-prem var som helst? Dexter, du räknas inte. Du har kunnat göra det sedan barnsben. För det är så du bygger system. Men det är ganska skönt att kunna göra det, eller hur? Att kunna se och att kunna hantera en plattform. Och faktum är att det kan man göra. Med hjälp av någonting som heter Server Management Tools. Som ligger i Azure. Det är ett sätt. Det finns naturligtvis andra sätt. Jag kan alltid RDP:a in till en maskin och så vidare. Det är liksom inga större problem. Men om jag går till min portal här. Så har jag mina servrar. Här till exempel så har jag en MDT-server. Det här är mina 2 klusternoder som jag hade stående on-prem. Om jag klickar på dem där nu då, så får jag upp helt enkelt möjligheten att... Ja, den kunde ju naturligtvis inte ansluta då. Alltid är det något. Den där då. Har jag haft sönder den också? Det funkade innan. Ja, det är ju... Vi hoppas på att den där går. Jag tror... Jag vet vad det beror på. Det spelar inte så stor roll. Det man får upp möjligheten att göra här... jag tror att jag har nämligen stängt av en gateway. Men det är en annan femma. Det man får möjligheten att göra här det är att helt enkelt kunna hantera maskinen. Du kan starta om den, du kan köra remote PowerShell. Du kan konfigurera brandväggen, plocka upp eventviewen, kolla på filsystemet. Man har helt enkelt en grundläggande hantering av servern. Vilket är ganska praktiskt när man sitter där och undrar vad är det som händer och vad är det som fötter och så där. Ja, chefen. Det finns trojaner som tjänst. Trojaner som tjänst. Så kommentaren är, nu finns det trojaner som tjänst. Ja, så jag har tittat lite grann på arkitekturen här. Och det du är tvungen att ha för att det här ska funka är att man är tvungen att ha en Windows Server 2016 on-prem. Den har sedan en gateway. Och den har ett certifikat.
Där kan man antingen använda CellSign, det ska man inte använda i produktion, utan då har man istället ett riktigt certifikat som man litar på. Sen lagrar man det certifikatet även i Azure-portalen. Sen så finns det två sätt att hantera namn och lösenord. Och det ena är att man autentiserar varje gång och det andra är att det sparas. Och sparar man den så sparar man den faktiskt i Azure. Och det rekommenderar. System Center Advisor är kommentaren till samma sak. Det är inte riktigt samma sak för att kommunikationen är åt andra hållet. Här är helt... Precis, kommentaren är att där har man en gateway som rapporterar. Så idén är samma sak. Det är bara att kommunikationen är vänd åt andra hållet. Så det är hela tiden din lokala gateway-server som frågar Azure Gatewayen, är det någonting jag ska göra? Så det är alltid initieras från on-prem upp till molnet istället. Och det här gör ju möjligt att kunna hantera både servrar i Azure och on-prem, vare sig de kör server 2012, R2 eller 2016. För den stöder alla de plattformarna. Vilket betyder att jag kan ha en 2016-server och istället för att interaktivt logga in på den så kan jag helt enkelt säga kör Windows Update. Godkänn de här patcharna och starta om servern. Och det, jag vet inte om jag kan göra det via Azure-portalen. Kan man inte powershella mot den? Jo, det kan man ju. Så nu kan jag powershella mot en GUI-portal som faktiskt automatiserar mitt arbete bakom. Den här är i technical preview, har varit så i ett år. Varför är den inte klar? Nej, därför att de lägger till nya funktioner näst in till varje månad. Därför att någon kund provkörde det här och tyckte det var ju fantastiskt. Kan man få den här knappen också? Ja, det kan man ju få. Och så lägger man till den knappen och så bara, men du, när vi har den där funktionen, vore ju fantastiskt om den stödde 2012 också. Jaha, ja, jo, det kan man ju. Så under det här året som den har varit i technical preview så har det bara lagts till nya funktioner hela tiden. Från början så hade den bara ett enda fokus och det var att kunna administrera nanoserver. Och bara då när de kördes i Azure-molnet. Fast sen så kom ju kunder på att det, men det andra då, ja. Ja, jag ser in det också. Så jag har en känsla av att den kommer nog aldrig ut ur technical preview. För det kommer alltid finnas någon som säger, kan man ta den här knappen också? Jo, kan man ha. Och så lägger de till den. Så ni som har ett Azure-konto kan göra det här. Den kostar ingenting. Den har alltså ingen månadsavgift. Det är inte så att du betalar per server eller någonting i den stilen. Utan det här är bara att använda. Med det sagt så är det dags för... Ja. Så frågan är, finns det någon auditing? Ja, det gör det. Den ligger i Azure-portalen. Du ser vem som har gjort vad, men inte detaljer, utan det är CSO har anslutit och connectat och så vidare. Det här är ett helt nytt kommando i server 2016. Det har inte funnits tidigare. Nej. Ja. Kan vi lägga till Dash Force också? Ja, blomman ska vi ha med också. Ja. Vi är klara. Toppen. Tusen tack. Ja. Det är, ja, varsågod.